Silverskivan har gjort en helt makalös comeback, det råder ingen tvekan om. Det säljs ju mera LP-skivor och skivspelare än på de senaste 15 åren. Och faktiskt aldrig trodde att det här kommer att hålla i sig. Det kommer inget nytt analogt media. Och framtiden kommer antagligen att vara så att man köper en licens till musik och man streamar den ungefär som man gör med Spotify och Wimp idag. Vill man äga sin musik, då får man skaffa en skivspelare. Och så köper man en ny utgåva av en gammal klassiker. Eller ny musik på LP. Det är ju faktiskt så att de flesta artister nu ger ut sina skivor på LP då man släpper en ny skiva. På Aklis Audio så har vi Sveriges största utbud av skivspelare. Behöver man ha så här mycket skivspelare som vi har? Vi tror att man behöver det. Det finns nämligen olika tycker och smak om hur det låter och hur det ska se ut. Det finns de som ser ut som månlandare eller som är traditionella skivspelare. Och ljudmässigt så skiljer det åt mellan olika tillverkare. Och vi tänkte berätta lite grann om vad som skiljer olika skivspelare åt, märke för märke. Hans Acoustics är en Hongkong-baserad tillverkare som främst är stora på OEM-tillverkning, det vill säga man bygger åt andra. Men köper man deras egna spelare i deras eget namn så får man väldigt, väldigt mycket valuta för pengarna. Och vad som är genomgående med alla hans spelare är att de har ett lager som avlastas med magneter. Så trycker man på tallriken här så ser man att det svajar lite grann. Den svävar på magneter. På de tyngre modellerna så kan man inte få tallriken att sväva, men den är avlastad. Så man har väldigt lite anläggningskraft mot kulan i botten, vilket ger ett väldigt tyst lager. Kommer man upp på de tyngre modellerna från Hans Acoustics så får man magnetavkoppling neråt. Alltså man kan gunga på spelaren, den svävar på magneter, tre stycken ben. Man har en sandwichkonstruktion av aluminium och plast eller bakelit. Man har en inbyggd stroboskop och man har två stycken armfästen. Man har också två stycken motorer. Och man har en separat motorstyrning. Man kan även ha en utriggare för att hänga på en 12-tums tonarm. En Hans Acoustics-skivspelare, den låter ungefär som den ser ut. Enorm pondus. Väldigt, väldigt oansträngt. Rejält med botten. Den bara tuffar på och skjuter på oavsett vad som händer i skivspåret. Nottingham Analog är en engelsk skivspelartillverkare. Konstruerad av en kille som heter Tom Fletcher som tyvärr är död nu. Genomgående för Nottingham Analog är att man eftersträvar så mycket tystnad som det bara går. Och det gör man därför att man har en motor som är så svag att den inte orkar dra igång tallriken. Man får knuffa igång tallriken manuellt för att man vill ha en motor som inte kan vibrera. Man har en väldigt mjuk silikonrem så att eventuella vibrationer från motorn ändå ska försvinna i remmen. Man har silikondämpning runt tallriken och på de fina spelarna har man en plint att ställa den på som är någon form av dämpningsmaterial emellan. Så att tystnad är ledordet för Nottingham Analog. Alla skivspelare för Nottingham Analog kan uppgraderas med ett sånt här heavy duty kit. Det är alltså en tjockare tallrik och en högre armbas. På så vis får man ännu mer roterande massa. Så tanken är att man skjuter igång den svaga motorn som bara håller farten och massan hjälper till att hålla en jämn fart. En Nottingham Analog låter väldigt, väldigt oansträngt. Det flyter, det blir aldrig jobbigt. Att man har så mycket massa gör att man har ändå väldigt fin pondus. Så att en kombination av lugn och pondus är utmärkande för Nottingham Analogs skivspelare. Music Hall är ett skotskt märke där skotten Jim Hall ligger bakom. Man bygger sina skivspelare i Project-fabriken. Men man har lite egna lösningar. Bland annat så har man alltid såna här sandwich-konstruktioner i plinten för att man ska minimera vibrationer utifrån. Med Music Hall kan man väl säga överlag att man köper ett färdigt paket. En spelare med arm och pickup i paket. Och köper man något paket så är det väldigt prisvärt och låter väldigt bra för sina pengar. Sen finns det inte så mycket uppgraderingar att göra, utan det är en färdig lösning för den som vill ha något som fungerar och låter bra och ger bra valuta för pengarna. Opus 3
Continue drivverk och Cantus tonarm är svenska produkter. Bosse Hansson heter konstruktören och han hade en gång i tiden skivbolag. Tanken med att bygga skivspelaren var att få ljud så nära masterbanden som möjligt. Och för att göra det så har han en rejält tung bottenplint, en sandwichkonstruktion av MDF och minerit, en stark motor, tung tallrik och en hård koppling. Och en tangentialarm så att man inte har några vinkelfel vid avläsningen. En skiva är ju graverad rakt och så läser man också av den. Det här är en fantastiskt fin och väljudande svensk skivspelare med riktigt bra drag i, alltså bra fart, bra skjuts i musiken. Bergman Audio är en dansk skivspelare där både arm och tallrik är luftlagrade. De vilar alltså på luft. Och man har en arm av tangentialtyp så man har inga vinkelfel. Ljudmässigt så påminner Bergman lite grann om Nottingham Analog. Alltså det är väldigt flytande, väldigt flödande, oansträngt. Och sen är det ju otroligt snyggt utfört dessutom. Airtight är en japansk firma som gör rörförstärkare av högsta klass. Och man har en skivspelare i sortimentet. Den här som heter Acoustic Masterpiece. Det här ser jag är en OEM-tillverkad skivspelare av Hans Acoustics. För man känner igen stroboskopet, de fjädrande fötterna, lagret som också är upphängt på magnet. Och ljudmässigt så ligger den väldigt lik en Hans Acoustics-spelare. Även här kan man ha två tonarmar. Avid, en engelsk skivspelartillverkare. Alla Avids skivspelare har någon form av mjuk koppling neråt. Det kan vara att man har till exempel en fot i någon form av portalmaterial. Från Avids sida så är man lite inne på Bosse Hanssons tänk att man måste ha en kraftig motor och en hård koppling för att få riktigt bra skjuts i musiken. Går man då upp på de finare modellerna så är ju de flytande upphängda. Man har dubbla remmar och en tung aluminiumtallrik. Så man kombinerar en massa olika tankar och idéer. Men själva grundgrejen hos Avid är att man har ett lager med, som är speciellt utformat för att koppla skivan bra mot tallriken. Och man har en stark motor och flera remmar för att ge riktigt bra skjuts till musiken. Avid kanske inte är den mest neutrala skivspelaren men absolut en av de roligare. Så gillar man musik med fart och driv i, så är Avid ett jättebra alternativ. Acoustic Cygnus är en tysk tillverkare som dels är en stor OEM-tillverkare men som också har gjort ett väldigt gott namn på egen hand. Genomgående för Acoustic Cygnus är att man har en tung och tjock aluminiumtallrik. Den kan vara dämpad, alla tallrikar är dämpade på undersidan med någon form av gummimasta men man kan också få nedfräst någon form av silencers. Man har ett lager som är underhållsfritt, som inte har någon olja utan det bygger på någon form av teflon som kommer från livsmedelsbranschen. Så att ingen olja och inget underhåll utan det bara snurrar och snurrar. Motorerna är växelströmsmotorer men man har motorstyrning i alla sina spelare som gör om växelström till likström till växelström igen för att man ska kunna ha så jämn gång som möjligt. Acoustic Signature har ett stort utbud av modeller, allt ifrån månlandarstilen där man kan ha upp till tre motorer och tre tonarmar till lite mer traditionella skivspelare. Överlag kan man säga att en Acoustic Signature håller farten väldigt bra, den är väldigt tyst och den har riktigt bra pondus i återgivningen. Så en tyst neutral spelare med pondus, välbyggd, tysk kvalitet, det är Acoustic Signature. Dr. Feikit är en tysk tillverkare som gör otroligt genomtänkta och flexibla skivspelare. Man kan till exempel flytta armen i ett stort hål som är graderat så man kan köra allt mellan 9 tummare och 12 tummare och alla millimeters längder däremellan. Man kan få armfästen till vilken arm man än kan tänka sig och på just den här modellen kan man ha två armar dessutom. Man har både 33, 45 och 78 varv. Man har en sandwichkonstruktion i botten och man kan ha en eller två motorer beroende på vilken modell man väljer och man har ett lager som är koniskt. Som uppgradering på alla Dr. Feikit-spelare så kan man
ha infällda vikter som gör att man får mer roterande massa och en tystare tallrik. En Dr. Fikert-spelare kan man säga låter ganska mycket som åt Eivind, Bosse Hansson, Opus 3-hållet. Alltså det är riktigt bra skjuts och fart i dem. Samtidigt så är lagren och motorerna så tysta och fina som har nästan svärtan hos en Nottingham analog. Så att det här är väl den spelare som vi säljer mest av, just för att den är så flexibel, så musikalisk och så genomtänkt. Ja, det var en grov genomgång av skivspelarutbudet i butiken. Det finns väl några fler som inte har tittat på, men det får ni göra på plats. Allt påverkar, så att kombinationer av tonarmar, pickupper och riasteg påverkar ju klang åt ena eller andra hållet. Men i stora drag kan man väl säga att, som beskriver drivverken, är kanske inte deras grundkaraktär. Så nu är det bara att botanisera på hemsidan och komma hit till butiken eller ringa. Då ska vi hitta just rätt skivspelare som passar för dig. Välkomna! Thank you.